För att få lite bättre kontroll över hur jag rullar mitt media fram och tillbaka, hur jag tittar på saker och ting, så bör man utnyttja en kort kommandoskombination på tangentbordet som heter JKL och representerar då JK och L-knappen. Och tanken är då att jag lägger mitt långfinger på K och mitt ringfinger på J och pekfingret på L. Och när jag trycker på L, på ett sätt att jag står markerad här i source-fönstret. Jag trycker på L så rullar vi framåt i normal hastighet. Tills jag trycker stopp. Och stopp i det här fallet är K. Och om jag trycker J och rullar bakåt sker det i normal hastighet. Det här kan ta lite träning och bli van vid, men det är det absolut effektivaste sättet att rulla material fram och tillbaka. Det kommer från de gamla filmklippsborden. Så det här är en kan man väl säga, minst hundraårig tradition att titta på filmmaterial. Trycker jag två gånger på L, det vill säga framåt-knappen, så fördubblar jag hastigheten. Tills jag trycker K och då stoppar vi. Samma sak baklänges två gånger på J. Tills jag trycker stopp igen. Och på det här sättet kan jag då välja att rulla mellan J och L och försöka hitta på ett så organiskt sätt som möjligt min inpunkt. När jag väl har hittat den så kan det vara så att jag tycker ändå att jag är någon ruta fel. Då kan jag antingen använda step forward eller step backwards-knapparna här för att hoppa en ruta, eller höger-vänster pilknapp på tangentbordet för att göra samma sak. När jag hittat min inpunkt så markerar jag antingen när jag trycker mark in, eller som ni ser när jag håller knappen över här, i eller o för ut. Och i och o sitter lite lämpligt precis ovanför JKL, så att vi behöver inte flytta handen. Och det är den generella tanken här, att man har handen centrerad på tangentbordet och snabb tillgång till in och ut. Så jag kan nu trycka på mark in, rulla fram tills jag hittar min utpunkt här, out eller o på tangentbordet. Och nu kan jag då lägga det här klippet på plats i timelinen. Antingen genom att ta tag i det och dra det ner dit. Eller genom min insert eller overwrite-knapp här nu. Så här har jag nu börjat bygga min lilla klippning på timelinen som ni ser.